Ett. Två. Kör. Starten har gått till lopp 5 och det är nummer 1 Scottson Alle som har täten. Därefter följer då 3 Toblerone Rolls och 4 Riddy. Tar in hela tiden på ledarhästen. Det vill i främsta hand då Toblerone Rolls som kommer fram på utsidan. Ryggar den, det gör Riddy nummer 4. Och så är det då nummer 1 Scottson Alle som har fått sällskap. Vi har en längd ner till nummer 5 Vega Virvelvind. Sen följer häst nummer 6 Smultronskog Irma. Här är sedan nummer 7 Stormtopp Maximus och Guldsmyrans Bonsita avslutar. De är i första kurvan och det är då nummer 3 Toblerone Rolls som har täten. Före nummer 1 Scottson Alle. Sen följer Riddy nummer 4. Sen är det då 5 Vega Virvelvind tillsammans med Maja Olofsson som är fjärde häst. Fortfarande då Toblerone Rolls och Alice Elstedt i ledarposition. Dyra Westerlol Scottson Alle är den som är tvåa. Och så Toblerone Rolls då, eller Riddy ska jag säga, nummer 4 som nästa häst. De har snart sprungit 500 meter. Längre bak som femte häst är det Smultronskogs Irma. Sen följer Stormtorps Maximus. Och nummer 8 Guldsmyrans Bonsit. Närmar sig sista sväng gör man. Och då är det diskvalificerad nummer 4, Riddy till Sjölund. Det är fortfarande då nummer 3 Toblerone Rolls som har täten. Sista sväng 450 meter till mål. Scottson Alle nästa häst. Och sen följer häst nummer 5 Vega Virvelvind. Och där har vi sedan då nummer 4, den var diskad. Smultronskogs Irma nummer 6 finns snett på utsidan. Den är fjärde hästen i nuläget. Vi närmar oss upploppet med Toblerone Rolls i täten. Det är Alice Sällstedt som ser ut att ha läget under kontroll nu. Här finns i ryggen då nummer 1 Scottson Alle. Och här är 5 Vega Virvelvind med Maja. Diskvalificerad nummer 8, Guldsmyras Bonsit, Tindra Olsson. 140 meter kvar. Nummer 3 Toblerone Rolls. På utsidan finns Vega Virvelvind. Och även nummer 1 Scottson Alle försöker att närma sig de här två som fortfarande då strider sida vid sida möjligen. Det är invändigt Toblerone Rolls, det är utvändigt Vega Virvelvind som inte vill komma lite närkontakt, titta på sin kompis invändigt. Det kommer att bli 3 Toblerone Rolls.